Välkommen till MSB. Ja, tack. Mitt namn är Kristoffer Jarnvall. Jag hade några frågor angående det här flyglarmet som gick igår kväll då. Så har du någon jag kan prata med? Vi ska kika om han finns på plats där. Ska vi se. Ja, tack. Då ska du få prata med Marcus Årskog. Ja, tack så bra. Varsågod. Hej. MSB, Marcus Årskog. Ja, hej. Mitt namn är Kristoffer Jarnvall. Samtal med samhället. Tänkte, hej. Sitter du på informationsavdelningen? Ja, det gör jag. Jag tänkte höra med det angående det här flyglarmet som gick igår kväll. Det var inget flyglarm kan jag säga, utan det var viktigt meddelande till allmänheten som ljuder om räddningsledaren i en kommun bedömer att allmänheten måste varnas, till exempel vid ett kemikalieutsläpp eller. Ja, okej. Okay. Ja, men det var falskt eller? Ja, det var felaktigt. Ja. Fel vid ett test. Det var SOS Alarm som handhör systemet som gjorde ett fel, den mänskliga faktorn. Okej, okay, ja. För att det var, vad jag förstod så hade MSBs sida gått ner också, man kom inte fram. Stämmer det eller? Det stämmer att det MSB.se blev överbelastat. Mm. Så att till och från gick det inte att nå webbplatsen. Men MSBs webbplats är ingen primär kanal till allmänheten vid kris, utan när man hör ett VMA så ska man slå på Sveriges Radio P4 som är beredskapskanal. Och sen finns också webbplatsen krisinformation.se. Funkar det där då? Den funkar utmärkt. För den där krisinformation.se, den var också nere tror jag. Där fick man ingen information förrän framåt 11:45 var det någon som. Nej, det stämmer inte, utan de gick ut 11 minuter efter det här felaktiga VMA. Mm, mm. Ja, jag såg det själv på TV4 nämligen på nyheterna. Ja. Så att det. Mm. Men du, det här med hemsidan som då går ner, då såg jag i Dagens Juridik här att MSB satsar 10 miljoner på genusforskning vid maktrelationer vid krishantering. Kan inte lägga de pengarna på en ordentlig hemsida som håller om folk hör av sig? För det gör de ju i sådana här situationer. Ja, det kanske är lite svårt att jämföra just ett tioårigt forskningsprojekt. Ja, men är det inte viktigare att hemsidan funkar än att ni forskar kring maktrelationer vid krishantering? Ja, jag tänker inte svara på den frågan. Nej. Alltså, de går inte att ställa mot varandra riktigt. Nej. Fast det är ju samma pengar. Det är väl bra om hemsidan funkar? Absolut, eller? Absolut. Och det kommer göras en utredning om varför hemsidan gick ner. Ja, det är alltid allvarligt om en myndighetswebbplats går ner. Ja, det är allvarligt. Men du, tack ska du ha i alla fall. Absolut, tack själv. Hej. Hej, hej.